Välkomna till Mickes Food Corner. Ja, då var det dags. Q&A. Men under tiden som jag svarar på lite frågor så tänkte jag göra en liten rätt. En liten rap. Med skagenröra. Jag menar... Hur svårt kan det vara? Nu kör vi. Och nu kommer vi då till vad jag ska ha i. Och då tänkte jag, då kan vi ju börja svara på en fråga med. Jag har uppskrivet på en fusklapp här. På Facebook var det en som hade frågat vad jag jobbar med. Och jag jobbar på ett glasbruk. Och vi tillverkar flaskor. Och jag jobbar som dekortekniker där. Till rappen så kommer jag ha räkor. Och jag har färska räkor. Jag har crème fraîche. Jag kommer använda majonnäs. Jag kommer använda lite rom. Röd. Jag kommer att riva lite skal från en citron. Lite zest. Jag kommer att lägga i lite lök. Dill. Som jag har sparat. Plockat upp från frysen. Och sen vad jag ska ha i wrappen då. Så har jag ju mjukt tunnbröd. Gurka. Jag kommer att skära ner lite paprika. Och jag kommer att använda bebisspenat. Tomater. Och sen naturligtvis. Röran vi gör. Så tänkte jag fortsätta svara på frågan. Vilken vardagsrätt. Det kom, frågorna kommer från Instagram. Vilken vardagsrätt lagas oftast. Ja, det är nog rätt lika eftersom jag går skift där jag jobbar. Så blir det väldigt mycket korv med varierat tillbehör. Och sen har vi då en fråga också från samma person. Jag nämner inga namn utan jag tar frågorna här nu bara. Absolut favoriträtt. Ja, jag är väldigt svag. För snitzel. En riktigt, riktigt god snitzel. Sen spelar det ingen roll om det är gjort på kyckling eller om det är gjort på kött. Det spelar, alltså en riktigt, riktigt god snitzel är aldrig fel. Och så det här med dricka till maten. Ja, vad dricker jag helst till maten? Vatten, saft eller juice under veckan. Och det blir det även på helgerna. Visst, jag kan ta med ett glas vin. Det kan jag göra. Och jag kan ta med en öl. Men oftast inte till maten. Så som sagt var, veckorna. Vatten, juice, saft. Helgerna. Ja, samma sak. Men då kan vi ju vara ett tillägg där då. Att, ja, vin, öl. Sen var en fråga också då från Instagram. Vilken region, land har godast mat? Och jag skulle nog vilja säga det att svensk mat är förbaskat god. Och man åker upp till Norrland så ja, renkött är aldrig fel. Om det är någon som har smakat björnkött. Det är inte heller fel. Var mycket björnfärs, eller mycket, det åt björnfärs när jag var yngre. Också uppifrån norr. Vi köpte av folk som jagade. Och så fanns det en speciell butik. I en stad i Norrland som hade björn under säsong. Och sen är här. Nästa fråga då. Maträtt, ingredienser man inte gillar. Det är svårt. Det är väl ingen som jag inte direkt gillar att laga till. Det mesta går att göra. Sen om jag tycker mer eller mindre om det. Jag tycker det är som jag kan äta det. Det är som till exempel lever. Det är inte gott men jag kan äta det. Till exempel. Och sen var det en fråga om jag har arbetat som kock. Ja, det har jag. Jag har jobbat inom en... Bland annat en större hotellkedja. Nämligen var och
vilken kedja. Men jag sa upp mig där, för det var alldeles för mycket alkohol som var på den. Och ja, som sagt var, ledningen bestämmer och jag tyckte att det var inte alls enligt vad jag passade in på. Så jag sa upp mig. Och sen var det en fråga vad jag äter till frukost här i, mot vardag. Ja, oftast så blir det knäckebröd till frukost. Med, ja, kan vara en baconost eller salamiost, renost. Och rökt kalkon. Det där går i vågor, det är lite varierande. Ibland så blir det skinka, det är ju för stunden så är det kalkon i alla fall. Och helgerna, det blir ungefär samma sak. Lite proviva emellanåt. Och nej, jag är inte kass i magen, det är snarare som så att jag tycker att den är väldigt god. Nu har jag svarat på ett par frågor, så nu har ni ju sett att jag har skalat lite räkor under tiden här. Så att nu ska jag skala på lite grann, så kommer jag tillbaks när jag är färdig med räkorna, så ska jag svara på lite mera frågor. Så, då har vi hackat räkor. Nu ska vi, eller skalat räkor, nu ska vi hacka ner dem lite grovt. Och så har vi då en fråga till. Vilken min favoritkrydda är? Ja, vitpeppar gillar jag. Grillkrydda. Om det är köpt eller egengjord, det spelar inte så stor roll, men det är de två favoriterna jag har. Styckdel som jag gillar och jobbar med. Filé. Är väldigt trevligt, oavsett om det är en oxe eller om det är fläsk. Det funkar vilket som. Om jag ska bjuda kungen, familjen, på en trerätters. Ja, vad skulle jag laga? Det skulle nog gå åt det norrländska hållet. Börja med en vargtass kanske. För om man var ute i skogen så behöver man ju värma sig lite grann. Och om man var uppe i Norrland så borde man ju kanske ha varit ute i skogen. Till det, så efterrätten, eller för varmrätten, så skulle jag nog köra en röding. Och jag har just nu börjat med löken som jag ska strimla ner. En röding med något gott till. Efterrätt, en panna cotta, lingon eller hjortron. Skulle jag kunna tänka mig det skulle funka för dem. I alla fall kungen då, som brukar vara ute och jaga. Han skulle nog uppskatta lite sånt. Drottningen vet jag inte riktigt. Sen har vi ju då en... Nästa fråga då. Om jag har provat lammskalle och gotlandsdricken. Nej, det har jag inte. Det har jag absolut inte gjort. Inte, eller absolut ska jag inte säga. Ingenting omöjligt. Prova kan man alltid göra. En gång. Det var lite frågor från Instagram. Då har vi lite frågor från YouTube också. Som jag ställt på mitt förra klipp. Och då... Om jag gillar Minecraft. Jag kan inte påstå att jag har spelat det någon gång. Jag har sett folk som har spelat det, men nej, jag kan inte påstå att jag kan varken gilla eller inte gilla, eftersom jag inte har provat. Nu strimlar jag ner det tunt, eller strimlar, jag tar det tunt. Ska vi se nästa fråga. Hur många barn jag har? Jag har 2 stycken. Snusar jag? Nej, jag snusar inte. Jag har snusat i nästan 30 år.
innan jag väl slutade. Jag slutade snusa för övrigt 2017. Favoritchips? Ja, det är sour cream. Alla gånger. Och det är även sour cream krydda på popcorn. Så gott. Om jag har haft ekonomiska problem? Ja, när jag var ung, yngre. Jag är ju inte lastgammal. När jag var yngre så var jag arbetslös ett bra tag. Och levde bra långt över mina tillgångar. Tyvärr så är det många unga som hamnar i samma sits. För man tänker inte längre än vad lönen är för liten. Eller hur man nu ska säga det. Nu har man ju blivit lite äldre, men förståndigare vet jag inte. Men jag har inga ekonomiska problem i alla fall. Har vi djur? Nej, det har vi inte. Har ni varit i Asien? En del av Turkiet räknas ju till Asien. Så där har jag varit, men jag har aldrig varit typ i Thailand eller någonting åt det hållet. Australien har jag inte heller varit i. Om vi har ett landställe? Nej, det har vi inte. Vad är mitt mål med YouTube? Jo, det är att visa att med enkla medel så kan man laga god mat. Och det behöver inte vara svårt. Och framförallt, alla kan laga mat. Nu ska vi dra av lite skal från citronen. Följer vi först. Och sen hade vi ju då nästa fråga. Favoritgodis. Vingum. Jag är barnsligt förtjust i vingum. Och det är ganska oavgjort, för jag är ju en av få i min bekantskapskrets som gillar chokladbiten skotte. Den är klart underskattad och väldigt god. Har ni inte provat den så tycker jag ju naturligtvis att ni ska gå förbi er lokala butik och köpa en för att prova. Så, då har vi rivit lite zest och det är ju som smidigt när man har. Så, då har vi citron, vi har löken, vi har kaviaren, rommen och sen ska vi ha i majonnäs och crème fraîche. Så nu ska vi öppna dem och börja tippa i det med med räkorna. Tar vi majonnäsen. Nu är det matsked jag använder. Frågor. Fortsätter vi med. Vilket är mitt favoritbakverk? Ja, jag är väldigt svag för kanelbullar. Det är min number one go to. Det finns ingen som slår nybakta kanelbullar. Då ska vi se nästa fråga. Nu går jag in på crème fraîche. Nästa fråga. Föredrar jag ris eller potatis till kyckling? Det är lite beror på vad det är. Är det en gryta så funkar ju ris. Har du kyckling, en hel kyckling, så kan du ju ha potatis till, stekt potatis. Alltså det funkar ju. Men jag måste nog säga ris på den i alla fall. Föredrar jag nöt eller fläskkebab? Ja, fläsk. Det tycker jag är gott. Nu går vi på ramen. Nu ska vi se nästa fråga. Frågor. Har jag gjort lumpen? Jajamensan, det har jag. Jag gjorde lumpen i Boden på I-19 som kock på Stav och Tross. Vem skulle spela huvudrollen i en dokumentär om mig själv? Ja, Peter Stormare kanske? Jag vet inte.
Men en person jag verkligen beundrar. Mm. Alla fäder som finns där för sina barn. Oavsett skilsmässa eller inte. Det finns så många som inte har en pappa att vända sig till. Så de beundrar som finns där för sina barn fast föräldrarna är skilda. Det, så är det bara. Nu ska vi ha i zest. Fortsätter med frågorna med då. Vad jag kör för bil. En Renault Kadjar. Har vi i familjen. Favoritöl. Ja, vad vill ni att jag ska svara där? Den kalla eller? Skämt åsida. Tar jag en öl så tar jag gärna en IPA av något slag. Jag gillar att ta mig en mörk öl emellanåt. Nu är det länge sedan jag drack en Guinness till exempel. Åh, så riktigt gott. Kolgrill eller gasol? Ja, jag har ju fortfarande bara kolgrill. Så att jag har fortfarande inte köpt någon ny. Så att det får ju bli kol då. Om jag har andra intressen än matlagning? Ja, det kan jag ju påstå. Jag gillar att resa. Tyvärr så har ju det här året nu inte kunnat generera några större längre resor. Jag hann ju vara till Gran Canaria januari förra året innan pandemin slog. Så, då fortsätter vi. Nu har jag Dill här. Och så fortsätter vi med frågor med. Om jag får välja tre maträtter som jag ska äta resten av mitt liv. Ja, det är inga lätta frågor ni ställer, måste jag säga. Det är definitivt inte lätta frågor. Jag skulle vilja säga att jag tar räksallad. Ja, då rör vi om här. Räksallad. Då får man i sig lite grönsaker som kan vara nyttiga och goda. Köttförsås med någon pasta rätt. Eller någon pasta och köttförsås. Inte heller fel. Och ska man då lyxa till det. Till det. Ursäkta. Så oxfilé, ugnsrostad potatis, också en höjdare. Så har vi lite mera frågor. Ska jag inte söka till mästerkocken? Nej, det ska jag inte. Det räcker att jag håller mig här på tuben och filmar för er. Visst hade det varit skoj, men nej. Jag avstår hemskt gärna. Nästa fråga här då. Gillar jag att resa? Ja, jag gillar att resa. Tanken när jag startade med kanalen här var ju att jag skulle kunna filma lite resor när vi var ute och åkte och hur vi tog oss dit, hur vi tog oss runt. Tyvärr så, ja, ni vet hur det är, världsläget. Det är rätt kört. Och var går min drömresa? Jag skulle hemskt gärna åka till Thailand och resa runt, Maldiverna, Seychellerna, alltså bara mat, då är det Thailand. Får gå runt och prova massa olika maträtter, sol och bad, Seychellerna, Maldiverna, Bali. Ja, det är väl ungefär dit jag vill åka. Det var väl ungefär de frågorna jag har fått, ska vi se, så att jag inte har... Har jag missat någon fråga nu så ber jag om ursäkt. Men röran är klar. Nu är det dags att skiva grönsaker och lägga upp en wrap. Ska vi provsmaka lite också då. Den här rappen kommer att bli fantastiskt god. Men nu är det dags för grönsakerna, som sagt då. Börja med lite gurka.
Inte lövtunna bitar utan lite, lite grövre. Och så skär vi ner dem i stavar. Sen hade jag faktiskt ett önskemål också. Det var en som skickade på Snap. Och talar om för mig att han har en kompis. Så han gillar min kanal. Och har köpt tröja och kasse. Sån tygkasse. Och vill att jag skulle köra en shoutout. Så Alexander Gustafsson. Bra jobbat. Jag hörde att du även att du gillar Toastkagen hur mycket som helst. Så det här kanske är någonting för dig. Paprikan som jag skär ner nu då. Också lite, inte lövtunt och inte jättetjockt. Det ska funka i en wrap. Det här kan man ju faktiskt göra. Och preppa och ha som förrätt om man vill. Man gör wraps och så delar man brödet flera gånger. Stoppar en tandpetare tvärs igenom. Och helt plötsligt så har du någonting som man greppar tandpetaren. Och sen trycker man in och tuggar och sväljer bara. Svårare än så är det inte. Jag menar, hur svårt kan det vara? Vi har små plommon, babyplommontomater som vi skär ner. Och de här klyftar jag bara. En på fyra. Sen var det någon fråga. Utrustning. Jag har bara en Canon vanlig kamera. Inget avancerat. Jag använder mobiltelefon. Jag har till mobiltelefonen så har jag extern mic som jag kopplar in. Det har jag dock inte till kameran. Ljusring som jag fick i julklapp. That's it, det är den utrustningen jag har. Plus då att jag sitter med en laptop. Från ett fruktkompani som jag använder. Det är väl den utrustningen jag har. Och det räcker gott än så länge. Redigerar i ett program som följer med datorn. Fortfarande inte färdiglärd, men det blir man väl aldrig när det gäller såna här grejer. Så. Babyspenaten är här. Så nu är det dags att fixa en wrap. Så ska ni få se hur det blir. Då tar vi brödet. Inget smör. Börja med våran lilla röra. Tänk på att inte lägga allt för mycket. Man ska ju faktiskt kunna hålla i den här också. Utan att allting trillar ner i knät på den som håller i den. Det kommer att bli svårt nog ändå. Så. Lite grönt. Nu tar vi lite rött. Nu tar vi lite mera grönt. Och lite mer rött. Det gäller att varva lite grann. Vill man nu ha
Det finns ju då tomater med annan färg, så ta det. Vill du ha en annan färg på paprika så tar du det, för det är du som väljer. Jag hade det här. Mm, gott var det med. Sen ska vi då rulla ihop den här lite fint. Kan man då lägga upp det på skärbrädan om man vill. Så ser den ut. Och nu är det dags för en provsmak. Gå ner på knä, allt för mina prenumeranter. Då ska vi se. Fantastiskt gott. Men vad jag menade med, ursäkta, att man kan ha det här som en förrätt. Så kan jag visa det snabbt och enkelt. Man tar, gjort som en wrap, så skär man dem lite tunnare. Så ställer man upp och så kör man en tandpetare igenom så de håller ihop. Så har du en tugga. Mm. Enkelt, snabbt och smärtfritt. Men eftersom jag sitter här och provsmakar nu, så måste det innebära att nu är det din tur. Så nu tycker jag att du ställer dig i köket och så gör du en riktigt god matbit. Och så överraskar du familjen. Jag menar, hur svårt kan det vara? Kör hårt. Sådär ja. Det var helgens klipp. Skål. Kaffe. Svara på frågor. Och klämma. Wrap. Mm, fantastiskt gott. Några frågor kvar dock. Nu läser jag på skärm här på sidan. Hur smakar björnkött? Och hur skulle man ranka det? Oh, men björnkött. Milt i smaken. Mycket vilt i smaken. Ska jag säga mer? Hyfsat med fett i björnkött. Så det är väl ungefär, det är svårt att få tag i, men får ni tag i det så prova. Jag tror inte ni kommer att ångra er om ni gillar viltsmak. Ska vi se här, favoritlag i fotboll och hockey. Jag kan ju säga på en gång att fotboll är jag inte så intresserad av. Däremot hockey kan jag titta på. Och tittar jag så är det ju, det är inget lag i elitserien än. Men Modo gillar jag. Nästa fråga. Vet du vem Hjalbys är? Nej, det kan jag inte påstå. Men nu när jag har fått ett namn så får jag sätta mig på tuben och titta vad jag hittar för någonting. Och se vad det är för någonting. Vi borde göra en video tillsammans. Ja. Jag ska se vad det är för vad han gör för någonting, så får vi se. Lovar inget. Nu vet ni hur det går till vid det här laget. Prenumererar ni inte än, så tycker jag naturligtvis att ni ska göra det. Gillar ni klippen så hoppas jag att ni kör tummen upp. Ni får gärna bjuda in, ni får gärna dela. Ska jag försöka få upp ett klipp till kommande helg. Och vad det blir, det är för er att lista ut och för mig att veta. Men tills vi ses nästa gång. Hur svårt kan det vara? Och nu kör vi.